Tjena, tjena, välkommen och välkommen lite mer Yank Your Truck Up med Grål. Jajamensan, nu kan vi spela igen för det är en ny dator så nu borde det inte lagga lika mycket. Så om du tycker om att se den här videon, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så kör vi igång, jajamensan. Yes, då var det dags för lite Yank Your Truck. Vi slutade spela där på grund av att min gamla dator inte pallade spelare. Det laggade så otroligt mycket, det var inte ens spelbart. Ja, men nu har jag en ny dator och det borde funka lite bättre. Men jag märker att det här spelet har någon konstig så här. När man springer så att det typ rycker. Det är jättekonstigt, jag har försökt fixa allting. Men det verkar vara spelet som det ligger bakom. Jag vet inte, jag kan inte jämföra med någon annan. Men jag har försökt spela tillbaka spelet där vi var när vi slutade. För jag var tvungen att spela om på grund av att, som sagt, jag har en ny dator och jag fick inte med mig spaningen. Så, jag har fixat så den här fungerar och jag har även fixat en till grej som vi inte fixade i förra avsnittet av Yank Your Truck. Vi fixade ju kylaren, trodde jag. Dum som var, så glömde jag sätta dit en fläktrem. Så jag tyckte att den gick jädrigt varmt även om jag hade satt dit en fläkt. Men vi hade ju inte ens en fläktrem. Så, jag har löst det och jag tänker att nu ska vi åka till butiken. Och när vi har varit i butiken så ska vi sen be oss till... en kille som vill hjälpa att flytta. Eller ja, han vill titta på min nya truck. Min fina, fina pickup truck. Och då kommer han även be mig flytta om jag inte har missuppfattat eller någonting sånt. Så, och vi ska ta med oss en hel låda öl. Han nöjer sig inte, men jag har tagit en burk, tror jag. Oj. Så vi ska till affären. Och så ska vi se om det här spelet. Alltså det är så äckligt att köra spel. Jag önskar att jag kunde köra med ratt. Det hade nog varit jävligt roligt, men det går inte. Det går inte att ansluta ratt till det här spelet. Vilket är tråkigt. Det hade varit nice. För det här spelet hade nu gjort sig sjukt bra med det. Så vi parkerar här. Boom. Och så ska vi springa in lite snabbt här. Nej! Vart ska du? Varför börjar du typ... Han dyngbackar ju. Hallå? Kan jag få sätta mig här? Vad håller han på med? Nu står du still här. Don't move an inch. Så vi ska ha en låda öl. Och den pröjsar man ju när man tar den. Så vi lägger den på flaket så vi vet vilken som är vilken. För jag tror att man måste ha en hel låda öl. Varför kokar den? Kanske måste spänna det, men... Fläkten går ju runt. Har vi inga glykol, maybe? Vi kikar. Ska vi se. Coolant. Måste ju vara den vi ska ha. 10 kronor. Den var dyr. Och grejen med det här spelet är att man hör inte om någonting hälls ut eller inte. Står fortfarande 100 på den. Måste vi öppna den eller någonting? Jag tror vi höll på med det här i förra avsnittet också, men inte kom underfund med. För grejen är att man ser inte om man tummar ur. Det är jättekonstigt. Är det bara koncentrat eller måste vi blanda ut den? Bra att den är upp och ner. Nej. Det här är jättekonstigt för vi har fläkten och den går runt. Är det så att vi måste spänna den eller? Kör lite My Summer Car style här och kolla igenom bilen. Nej. Eller? Ska man släppa på den och sen? Nej. Varför går bilen varmt när vi har fläkt? Så jädra konstigt. Ja. Och det gick inte att fylla på mer kylvätska heller. Så jag antar att vi har. I don't know. Vi får väl köra så här. Jag får forska i det där. Varför den blir så jädra varm. Får vi göra. För den har ju liksom... Ja, den blir inte varm lika fort. Kanske. Jag vet inte. Jag ska inte säga så mycket. Då ska vi rulla... De fattar att det där uppdraget ska göra. Jag har inte ens valt det här uppdraget. De bara förstår. De bara, men du ska dit. För du har köpt pilsner. Och då åker din pickup. Jep. Eller är det rätt? Ja, det är rätt. Stannar vi här. Du rör dig inte ur fläcken. Ska vi ha med ölen? Du har ju redan pilsner. Här. Oh, thanks man. Here you go. My girlfriend and I broke up a few months ago and this is all our furniture. I was hoping you could help. Okej. Och jag vet, ska jag ta det här till... Åh, fan, man såg ju ingenting. Ska ta det här till tippen. Vi flyttar på allt det här. Vi ska ta det här till tippen. Så, alltså det här är jättesvårt att lyckas med. Upp de här lämmen så fastnar de. Och så ska den här med. Den här la ju sig mycket bättre. Så någonting. Och så soffan.
De var också bättre. Varför var fåtöljen så dum? Bästa packaren ever. Nej, den fastnade inte ändå. Jag för mig att det ska fastna om man använder. Ja, vi får köra så här. Förhoppningsvis ligger sakerna kvar. Vi brummar ner till tippen i alla fall. Vi får se. Vi brummar, så får vi se om allting ligger kvar när vi är framme. Vi får väl kanske ta det lite halvförsiktigt. Säger jag, så kör jag typ 100 in i en kurva. Ja. Vi orkar inte kolla bakåt. Vi får se om det ligger kvar. Vi kör ner hit i alla fall. Och så får vi väl pengar utav tippen när vi levererar den här skiten. Sen ska man ju kunna hitta så här motorer och grejer liggandes lite varstans. Som man kan leverera till skrotnissen. Ska man kunna hitta. Åh, ska vi lasta ur den här skiten? Vänta, åkte vi kokandes? Vi har soppatorsk nästan. Det var inte bra. Nej, han släpper den om jag nuddar någonting. Ja. Så. Nej, men jag är typ såstorsk. Oj, hur ska jag lyckas med det här? Jag ser ju ingenting. Jag tror att den där räknas som att den ligger i. Ska vi få i den här också? Det kan vi inte ta i den där. Ja, men den här blir ju inte bli något problem. Nej. Så. Tjo, Herbert. Okej. Okay. Nice, hur mycket fick vi? 30 spänn. Den där vart inte ens såld. Hallå? Okej. Okay. Ja, mera grej. Okej, 40 spänn fick vi. Ja. Se om vi tar oss till macken. Han får gå med dunken. Soppalampan lyser i alla fall. Nej, men om det är någon i kommentarsfältet som vet varför min bil fortfarande dyngkokar, så skriv det gärna nedanför. Because I don't know. Jag har absolut ingen aning om varför bilen fortfarande kokar när vi har fläktrö. Saknar vi någon? Åh, nej, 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 nej. Saknar vi någon kylarslang? I don't know. Kör lite rull. Spar på. Kan vi titta om det finns något sopsäckar här till oss. Som vi kan leverera. Adda. Så låter vi den här stå på lite kylning. Och de är ju snabbare om jag öppnar huven. Nej, men då kan vi leverera lite sopor. Förhoppningsvis slipper vi springa hela vägen till macken. Vi springer och plockar lite sopor under tiden bilen kyls. Det blir nog sketa bra. Jag blir nog dum där. Så. Då går vi bort hit och kikar. Och då borde den ha kylt sig någorlunda. Där har vi en till sopa. Jag ser inget mer där. Det är väl 10 stycken man ska leverera. Och jag har levererat 2 stycken redan. På den här spaningen. Vi kikar. Ja, liten bit. Liten bit kommer vi. Tänker att vi ska in och kika på. Och ett par schyssta mothers går på. Det vill säga feta offroad-däck. Se vad de går på i. In i warehousen. Oh, det är så jädra håll den här. Tanka lite här. Hoppas tanklockar på den här sidan. Det är klart det är på andra sidan. Ja, ja. Kör vi runt. Börjar regna. Jag tror aldrig jag varit med om att ha regnat i det här spelet. Kan tydligen göra det. Så. Jädra vad nära vi ställde oss. Öppna tanklocken. Och så ska vi ta bumpen. Jag tror jag tankar. Nej. Åh, nu slår vi lite. Ska vi slå i 40 spänn? Borde vi komma en bit på i alla fall. Förhoppningsvis 28. 34. Så drygt av oss att springa. För det finns. Jo, det fanns en mätare. 34. Det var nästan smidigare att göra sådär som jag gjorde än att vända på. 36. Är det fulltanken? Ja, jag får inte i mer i alla fall. Gå in och pröjsa då. 36 spänn. Tack så mycket. Bugar onkbockar. Fått lite kylning på den här i alla fall. Jag är full. Så 36 dollar är fulltank. The more you know. Jag ska kika lite mer på delarna som finns.
Det här är ju originaldelar. Eller inte original, men nej, nästa hylla är det som är, tror jag, flywheel, nej. Transmission. Fanbelt har vi redan köpt, fan också. Fan clutch. Fan pulley. Timing cover. Jädra massa grejer. Jag ska kolla i mitt motorutrymme. Ta loss den där. Är det den där som är slut eller nej? Den snurrar ju för fullt i alla fall. Nej, så konstigt. Saknar den någon kylslang eller någonting? Det gör jag. Det gör jag. Radiator hose. Lower. Den. Är det den vi saknar? Hur monterar vi den då? För det ska komma fram en sån här grön bock. Visst är det rätt? Måste det inte finnas flera, eller? I så fall har jag ju bränt pengar i onödan. Jag ska kika här om det finns någon på den här hyllan också. Nej. Måste det ju vara den. Det var inte den lower, den har vi. Den sitter... Nej. Det gör den inte alls det. Det var fel vi köpte. Var tog den vägen nu då? Ja, vi köpte fel tydligen. Det är den här vi ska ha. Eller? Nu blir jag snurrig här. Vad? För det där måste ju vara... Det är ju en sån som vi har. Det är ju en sån som vi precis köpte. Då måste det ju vara den här. Men hur monterar jag den då? Första frågan, vart ska den ens in? Vart ska den in i blocket? Ser ju ingenting. Oj, där fanns ficklampa, du. Vi tar bort... Varför är det hålet in i blocket? Varför sitter inga tändstift? Det här var väldigt, väldigt, väldigt konstigt. Varför kan jag inte montera den? Nu kan jag inte montera den där, för nu har jag ingen fördelare. Så. Så. Ni ser att det ska komma fram en sån där grön bock. Var tog den liksom den andra vägen som jag köpte? Det blir väldigt mörkt här. Är det någonting här mer? Turbo? Nej. Nej, inte än. Och pengarna har vi inte. Ingenting där. Ingenting här heller. Det börjar bli väldigt nattigt här. Vi flyttar bilen och ser om vi... kan hitta den där som vi... Varför startar den inte nu? Det här var inget bra att vi höll på med det här när det var kolsvart. Så. Vart jag orolig. Jag kör full back här. Varför står det... Står det en tvättmaskin där mitt i vägen? Nice. Jag tror vi får leta efter den här sen. Nej, där. Varför skulle du lägga det under backen? Det var väl dumt. Den där. Den här lilla knaspällen. Vill jag montera. Men vart ska den in? Släpper allting igen. Tar den där. Eller ska jag släppa topp? Vi släpper toppen. Ser varmt ut. Så. Kan vi få dit den här nu då? Alltså grejen är att det finns ju ingenting som är logiskt med hur den ska monteras. För den går inte in. Varför skulle jag behöva montera bort toppen? Öppna locket här då. Ja du. Vi har i alla fall den. Så får vi ner till tippen sen och sälja den där som vi köpte fel. Men jag lär inte behöva släppa på grenröret för att få dit den där. Radiator hose. Ska jag släppa fläkten kanske? Släpper allting, gör jag. Nej. Nu kan jag inte ens montera dit fläkten. Jo. Alltså, jag kan ju inte sitta hela avsnittet och försöka lista ut hur man monterar dit en kylarslang. Kan jag ju inte göra. Det är ju inget bra. För, alltså va? Saknar vi vattenpump, eller? Rocker... I mean, är det? Springer vi och tittar igen här? Nej, för då är vi ju där. Vänta nu. Nej, jo. Tänkte vi ha bara försvann den nu. Man tar bort remmen. Är det remmen eller? Och så tar vi bort fläkten. Jag trodde först att jag hade hittat. Det såg ut som att det kom fram en sån här grön plupp. Nej, jag får forska det där. Vi kan inte hålla på så här hela dagen. Det är... Det blir inget bra. Lägger den där i inventariet. Vi behöver i alla fall dricka någonting. Så vi tar en pilsner. Så.
Nej, alltså jag kommer inte underfunna. Jag får forska ju, man får dit den där kyla slangen, så ja. Men yes, så det där var allt för denna video. Om du tyckte om det så, glöm inte att trycka på gilla knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen där det finns lite merch, så hörs vi i nästa video. Tack och hej, Leopold Stay. Ooh, yeah.